hallå! Kommer du så här? Jag kommer så här därför ja. Att jag saker vi får. Kommer det är så här, förstår du, att Hasse blev lite putt där ute. Kompis, varför? Därför att han tyckte det var orättvist när vi gjorde den här uppfinnarsketchen att jag skulle spela uppfinnare. För han är roligast alltså. Ja, den är roligare att göra, så kan man reparera det och få lite tid och göra om det igen. Med tanke på hur många bidrag ni har ställt upp med här ikväll så får ni göra vad som helst. Okej. Okay. Hasse, det är klart. Kom in. Hej. Ja, hej, det är du igen. Ja, hej, det är jag igen. Jag har tänkt på en grej, vet du. Jag tycker det är så synd om såna här ensamma killar, du vet, som inte har någon tjej, vet du, som går i sina tomma, ödsliga lägenheter, går de där, och det är ingen som går och trallar där. Och då tänkte jag att de här ensamma, min första tanke att de här ensamma killarna kunde ju gå hem till varandra och tralla och sådär. Men så tänkte jag på det att ute i den stora världen utanför Sundbyberg där jag bor så finns det sådana där killar som är lite piffiga, du vet, som är, du vet, sådär som gillar killar bättre än tjejer, vet du, ja. Och då kan det ju bli sådana kombinationer så det blir liksom orättvist. Ja, det kan det kanske bli. Och någon kommer hem och trallar där, ja, och jag. Så jag tänkte att jag har istället gjort en annan grej. Jag har uppfunnit en tjejfälla. En tjejfälla? En tjejfälla har jag uppfunnit. Jaha, hur går det till? Ja, alltså det är, alltså man kan säga en lockbeteskonstruktion. Så får man in tjejen där så faller fällan igen. Och sen är man aldrig mer ensam. Nu måste jag säga att det där förstår jag inte riktigt. Förstår du inte riktigt? Nej. Nej, men alltså man säger så här, att det bygger på en, ja, en typ telefonkioskidé kan man säga. Så man klistrat upp en stor affisch där. Och på affischen så står det så här, rea. Rosa damunderbyxor står det. Tjejer älskar ju rosa damunderbyxor. Och då kommer en tjej gående på gatan där, på väg till Tottenham Hotspur. Där hon kommer gående där. Så plötsligt så ser hon affischen där. Rusar fram, sliter upp dörren, vet du, springer in. Och då så har vi satt upp en stor spegel där, vet du. Och så har vi lagt en chokladbit där och sen den snygg stol där också. Och vet tjejer, de är ju så galna i såna här chokladbitar. Så hon tar ju sin lilla chokladbit där och bara mumsar. Och så får hon syn på spegeln där. Tänker, nu ska hon bara spegla sig. Så sätter hon sig i stolen där. Man ska se här, jag har en ritning här. På baksidan av en annan ritning. Så har jag gjort den här förstorade ritningen som föreställer en sån här dubbelhäftande tejp. Så man sätter i stolen alltså. Pang! Så faller fällan igen och så är tjejen fast och så är man aldrig mera ensam. Ja, det låter ju väldigt bra. Vad ska du göra med henne då? Jo, jag tänkte då tar jag väl hem henne, tänkte jag. Ta hem henne. Så får hon gå där och tralla och så blir det ljust och glatt och trevligt. Ja, du menar att de trallar de där? De trallar rysligt mycket. Tjejer trallar mycket, ja. Alltså det är mest tjejer med tofs. Alltså det finns ju två typer av tjejer. Tjejer med tofs som är lite spralliga sådär. De trallar mycket. Sen finns det tjejer utan tofs som trallar lite mindre. Du har stor erfarenhet på det där. Ja, självklart. Jag har ju en syrra som inte har någon tofs. Och sen morsan då som inte har någon tofs heller. Oj då. Ja, men om vi säger så här att det fastnar en tjej i din fälla, ja, ja. Och så vittjar du den, tar hem henne. Ja, ja. Men tänk om hon inte har lust att gå hemma och tralla hos dig då? Alla tjejer gillar att tralla, du vet. Uff, har du sett såna där pusstidningar? Tjejer de sitter och läser, de tuggar choklad och så tittar på pusstidningar. Och så trallar de. Och sen så är det så att om man tittar tidningarna, så i början på tidningen så är det allvarliga damer som står i stiliga positioner. Och i slutet så är det glada tjejer som har fått tag på en pojkvän och då trallar de. Men det händer ju faktiskt att kvinnor vill skiljas. Ja, det gör det. Men ja, då får man väl sätta ut fler fällor på alla ställen där det inte är utfiskat. Ja, och man får inte ge sig, förstår du. Ja, men det blir ju en ryslig massa fällor det där. Ja,
Många fällor blir det. Hur många fällor? Jag har räknat lite på det där. Jaha, jag tror det. Jo, om man räknar med att en tjej, normal tjej, hon orkar hålla ut i ett år ungefär. Då, men varför just ett år? Ja, jag hade en tjej, hon höll ut i ett år, hon var rätt normal. Ja, och så ja, i alla fall så håller man på och sätter ut sådana fällor tills man är 45 bast. Och då blir det genomsnittet, om man räknar, så blir det ungefär 98 miljoner tjejfällor per fertil mansperiod. Och vad händer efter 45 då? Ja, efter 45 så orkar inte tjejerna sticka. Då stannar de hemma och sitter och stickar och jämkar och trallar. Och ja, men om vi säger så här, att du har satt ut en väldig massa fällor runt hela landet. Ja, vi säger så, ja, ja. Så har det fastnat en väldigt söt och sprallig tjej med tofs. Vad här? I din, en av dina Skånefällor. Ja, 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 ja. Men du är inte där då. Nej, nej, nej. För du är uppe i Norrland och vittjar andra fällor. Ja, ja. Vad är det som säger att inte någon annan, till exempel jag, kan släppa ut henne och ta hem henne till mig? Tänkte inte på det. Ja. Hej med dig då!